Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lirar vi det nya gamemodet, det är från streamen igår. Jag vill veta vad ni tycker om det. Jag tycker det är ganska... Själva gamemodet är rätt tråkigt och det laggar som fasiken för att alla drar till mitten. Men det är kul på grund av att man kan få jäkligt mycket kills. Så jag tänkte jag skulle ladda upp ett game. Vi vinner inte, men jag struntade lite i det. Jag körde bara och försökte få så mycket kills som möjligt. Jag tror att definitivt att man kan få mer kills än vad jag får. Och möjligtvis att jag kommer försöka lite till i framtiden. Men jag vill gärna höra vad ni tycker. Lämna gärna like om ni tycker det är kul. Eller gärna om ni tycker det är skittråkigt. Säg vad ni tycker. Och om inte annat så får du bara ha det gott och enjoy. Det här något. Vad var det? Tänk som du kan få skola, God. Ja, det gäller ju verkligen att hitta vapen i början alltså. Ja, bra vapen också. Ja. Jag kör nog på en tilter också nu. Kom igen. Ja, kanske. Lota snabbt där och sen dra vidare. Eller salty. Jag tror det är hellre salty faktiskt. Kör på det. Kör salty. Tack så mycket Bobo. Jag hoppade skit långt bort bara för det. Du får hoppa när du vill, men du får inte sätta still. Vet du hur man får backblingen till nya skinsen? Det ska vara typ någon challenge. Det antar jag tror du köper det rätt i itemkoppen alltså. Det finns en backbling där i alla fall. Eller? Nej, det gör det inte. Det finns en glider och en pickaxe. Jag ljög för det. Generalen har en glider. Jag har någon... Jag har ju någon form av Batwing-aktigt liksom. Fin, jag hoppar shifty. Det var fel plats. Stick, ta inte min kista, din gris. Okej, du kunde fått min kista om du vill. Kom tillbaka. Hallå, Danne. Helvete vad man får mycket grejer. Mhm. We can dance if you wanna. Hallå Niklas. Bara farma sönder alltså. Där har vi någon jävla. Åh jävlar! Där fick du åka. Jag fick smaka alltså. Oj oj oj. Hejdå. Jag var inte beredd på den. Men vart från sköt han då? Han sköt i röven på dig. Ja, onekligen. Fy fan, kan jag bara hitta en sniper? Du är tillbaka där, ja. Där, ja. Nu springer vi till A1 igår. Spring till A. Där ja. Lär vara massa folk här. Det lär jag vara det ja. Pang pang, Lucky Luke. Ja, de står där inne och dansar. Jag ser massa små myror överallt. Ja. Träffade inte den där? Jag gjorde den inte. Svar nej för helvete. men den... Det alltså det är alltså. Löjligt många som står och väntar. Eller som står och dansar nu. Jag får mörda dem. Man skulle haft mig. Vilket tror jag har nu. Oh! Langa nades! Langa in dem alltså, du får 9 kills där inne. Oh my god. Ät den! Jag fick... Nej. Många riftar. Nej, inte bättre för mig! Jag behöver ammo till dig. Tack. Så. Nu har jag ammo igen.
typ. Ah, nej! Kolla, nästan är kört. Vi gick med kockpotten nu. Vad sa du? Nästan skulle laga kockpotten här igen. Hur det gick med den? Kan man undra? Ja. Kockpot i livet. Vad fint, alla massa jävla sprängmedel överallt hela tiden. Aj! Jag har 7 kills, gräver. Jag har 3. Det är fan fett nöjd. René, du bestämmer ju själv. Jag hade inte gjort det. Jag har precis lootat Fedit. Helt ensam, långt från typsvängen. Varför skriver du jojo hela tiden, Sushi? Nettan, vi känner inte varandra IRL, men jag ska åka med grabbarna till DH. Goldfish är väl lite oklart, men vi ses ju där. Gold, kommer du till DH på lördagen, eller? Jag vet inte, visst. Inga planer? Nej. Sluta stå och snipa från 8 mils av. Det är en som bara springer på dansgolvet, han dansar inte ens, han bara sprang runt. Det blev pulled pork i crockpotten. Jävligt. Åh, för fan vad fint. Mums filibäbe. Ja, livet alltså. Fan också. Holy shit, där dog du. Japp. Alltså, jag har ingen AR, det alltså, är det. Alltså, de leder ju så jävla hårt. Jag behöver en AR, det är den. Jag har en silence pistol och en sniper, that's it liksom. Är det på det viset? Det är på det viset, det är så jävligt. Varför har jag inget bygg? Eller varför kan jag inte bygg? Oh, tack. Oh my god, han sprang rätt in i ryggen på mig bara. Fy fan. Så jävla utskrivet. Fan också. Alltså, jag gillar inte att skrava så här. Varför? Hemmagjord klyftpotatis. Njam, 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 njam. Ja. Hoppas på en vlogg från DH, menar du, Netta? Ja, kanske. Jag bara, varför är det så jävla fight om den här för? Ja, det var ju, den är ju i mitten för fan. Klart ja, fight här liksom. Man åker ut och drar till E liksom. 2000 mil bort. Åh, det är någon som glitchar hjärnet här. Tycker alla glitchar som fan. Ja, men alltså det laggar ju lite grann jävligt. Alltså det laggar. Alla är på samma ställe. Vi har ju det. Jag måste sitta någon som är på. Där har vi. Alltså jag kan inte switcha vapen alltså. Men folk teleporterar ju för fan. Ja. Ja. Bara se folk hackar som fan. Jag har 15 kills nu, gräve. Yay, en buske. Fuck you. Jag slutar nu, det är inte roligt med. Folk börjar sprida ut sig lite nu, de är i hela Vita huset typ. Jäklar vad folk det är. Alltså jag gillar hur man siktar på en och sen bara puff så på andra sidan mappen. Mm. Men vad fan vad folk det är. Kapspasse. Vi har ju ingen som går på dansgården alltså.
Alla bara står och går ut i mitten. Jag måste ta mark nu. Ja, okej. Jag har inte tagit. Folk bara glitchade höger och vänster. Ja, alla teleporterar alltså. Det är så sjukt. Vad är det för game mode? Man ska dansa på dansgolven. Du ska ta över de här tre, fyra, fem. För helvete! En effig dansare. Nu står du och dansar, va? Står du och dansar? Mm. Där inne var ju asmycket folk. Nej, det är lugnt. Jag står ju ganska bra här faktiskt. Ja, gud. Jag kommer. I will help you. I will heal for. Det är ingenting som är omladdat någon gång. Det är där som, det är där som är din. Dance, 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 motherfucker! Nu tar vi fan den här. Yay! Bra gjort! Jamona! Jamona! Det lär ju komma folk hit. Det här var ett. Där kommer ett. Alltså detta lagget. Folk springer liksom runt i mitten av allting och man märker det av. Du kan sluta dansa nu, vi har det. Nej. Oh! 21 kills! Woo! 21? 21, ja. Nice! Fan att du teamade det. 10. 11!